Tjena! Läppes boys här. Återigen en dag, vacker och fin dag. Vi är på kryssning. Gick inte vilt till igår. Lagt en matta här. Ja, filt jävel fan nu. Läffe han har varit lite för full igår. Kom jävel! Ja, här är hytten. Vad fan har det här för väskan? Det är inget svit direkt, men vad fan. Det får man ju leva med tydligen. Det är inga ångest, va? Det är ingen ångest här. Ja. Här inne står lite ölburkar. Alltså Leffe och duscha. Kan vi få se, tjena Leffe? Hörru. Det är ingen ångest det här, eller hur? Det är ingen ångest det. Tjena Leffe. Hörru. Vad fan har hänt här? Jag vet inte, det är du som är hög. Varför är det jag på mig? Du kan inte bara säga att men det är du, alltid jag. Du kan inte säga alltid jag. Liksom. Jag badade med dig, men jag får läppa emot. Du river ner jävla grejen. Ta dig grejen, det är inget läppar. Du kan inte sitta och säga att det är jag. Jag har inga bevis. Jo. Vadå jo? Du är ett levande bevis. Läppar in action in the dash. In the dash. Shower, va? Shower. Det här är ingen ångest. Det här är ångest som fan. Nej. Ja, Leffe sov vi bort hela kvällen igår. Årets jävla party var det. Men då ska ju Leffe sumpa allting. Han sumpade varenda jävla chans han fick. Han gick och la sig varenda jävla gång. Det är fan alltså. Det är roligt att svarta det. Nej, vad är det? Har du en plats? Går du ut och sjuk? Fem skitskabbiga brullar bara. Tjena, tjena! Och jag hade kul igår! Och det pinsammaste var, det var att det var verkligen årets jävla fest igår. Det var så jävla sjukt grym alltså. Men då går ju han med den där snubben och pajar hela festen. Så han går och flaggar. Då får man ut och själv och fixa lite grejer, som sagt. Nog om mig och nog om oss. Vi har en trevlig kväll.